för det är bara två takter. Gå fram och ge mig ett notställ med lite noter. Då kör någon annan. Jag har kört tre olika låtar nu. Jag tycker det inte har varit så stor. Nej, det är samma låt. Jag har inga skitar alls här. Jag har bara hört när de slutar. Och börjar... Don't move.